216 eller matte 2a är 2222. Lös ekvationen. Nu är det ekvation. Och ni måste använda den som ni har lärt er i den här reglerna som vi har gått igenom hittills. Så hoppas att du har kollat på mina genomgångar innan du är här, om du har inte förstått reglerna. Men om du har förstått så välkommen. Läs gärna först innan du tittar vidare. Så du förstår. Vi börjar med A. Så har vi, jag skriver helt enkelt X, nej, förlåt. Det ska vara utan X. Nej, utan kvadrat. Det ska vara x plus 5 i kvadrat är lika med x minus 5 i kvadrat plus 10. Och det skulle vi titta på den här kvadreringsregler. Så kvadraten på det första plus 2 multiplicerar med x multiplicerar med 5 plus 5 i kvadrat är lika med x i kvadrat minus 2 multiplicerar med 5 plus 5 i kvadrat plus 10 som är kvar där. Då så. Och sen har vi, förenklar vi, så x upphöjt till 2 plus 10x plus 25 är lika med x upphöjt till 2 minus 10x plus 25 plus 10. Och sen har vi negativ x där. Jag vill inte ha x upphöjt till 2. Men vi har positiv x upphöjt till 2 där. Och jag vill inte ha dem. Och jag vill negativ 10x där. Så jag vill flytta dem också. Därför att de är minst. Så positiv 10x också på andra leden. Och jag har positiv 25 här. Jag vill inte ha dem. Därför jag har flyttat redan x här. Så jag tar negativ 25. Negativ 25. Och den här är 0. Den där är 0. Den där är 0. Den där är 0. Den där är 0 också. Ah, vad som är kvar nu? Jag har bara 20x. Är lika med 10. Dividera med 20. Så har vi x är lika med 1/2. Det var x. Det där b. B säger så här. B. Kanske det är bättre om jag skriver här. Lite högre. B säger så här. X plus 1 i kvadrat är lika med x plus 3. X minus 3. Okej, den här är en kvadrat, kvadreringsregel. Den här är konjugatregel. Okej, vad säger kvadreringsregel? Kvadraten av det första plus dubbelt av det produkten av det första och den andra termen plus kvadraten av det sista termen. Och sen, vad heter det nu då? Konjugatregel säger så här. Kvadraten av det första minus kvadraten av det sista. Så. Förenkla. X upphöjt till 2 plus 2x plus 1 är lika med x upphöjt till 2 minus 9. Ja. Så har vi minus x upphöjt till 2 där. Därför jag vill inte ha dem. Jag vill samla bägge två. Och sen har vi minus 1 där. Precis, minus 1 där. Så har vi. Och den där också. Så har vi 2x är lika med negativ 10. Och dividerar med 2. Så x är lika med negativ 5. Där är nästa. C. Säger den. Vi har 2 plus x i kvadrat
minus x upphöjt till 2 är lika med 22. Så. Kvadratreglerna säger så här. Kvadreringsreglerna. 2 upphöjt till 2 plus 2 multiplicerar med 1 till 2 multiplicerar med x. Den här är konstant. Den förekommer hela tiden. Plus x upphöjt till 2 minus x upphöjt till 2 är lika med 22. Och den här blir 0. Som ni ser där redan så har vi 4 plus 4x är lika med 22. Så har vi negativ 4. Vi har negativ 4 där. Så vi har 4x. Den här blir 0. Det blir 18. Vi har 4. Så x är lika med. Om vi förkortar den med. Förkortar den med 2. Förkortar med 2. Så har vi 9 halvor. Vill ni svara i decimal så 4,5. Det är okej. Men svara gärna i blockform så att det blir exakt. Särskilt när det är tredjedelar, sjättedelar. Det är lättare att svara på brottan. Det. Så har vi x minus 2. X minus 2 är lika med x upphöjt till 2. Blir inte förvirrad nu. Därför att den här är inte konjugata. Inte som den här. Den här är fortfarande kvadrat. Så det är kvadreringsregel som gäller på den också. Så kvadreringsgäller säger så här. Nej, förlåt. X upphöjt till 2. Minus 2, det är konstant. Multiplicerar med det första termen. Multiplicerar med det andra termen. Är lika med, aha, precis. Det finns också plus kvadraten av det sista termen. Av den sista termen. Så har vi x upphöjt till 2. Vi vill inte ha x upphöjt till 2 där. Så negativ x upphöjt till 2 där. Negativ x upphöjt till 2 där. Jag har vi får göra det sen. Så har vi 0 där. Har vi 0 där. Så ni har negativ 4x. Plus 4 är lika med 0. Antingen ni flyttar negativ 4x. Eller positiv 4. För en omväxlingsskull kanske vi kan flytta 4 istället. Så negativ 4x är lika med negativ 4. Dividerar man det med negativ 4. Negativ 4 så får vi x är lika med. Negativ dividerat med negativ är positiv så får vi 1.